Ey, Junior! Ja, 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 Mattias, ser ni igen han? Ja, ni ger rötter. Ja. Okay.
bara. Nej, man har bara en gång. Du ansvarar. Vad hände? Han var ju sjungen. Vad fan blir det frispark då? Ja, indirekt. Får han inte ta bollen? Han får inte passa till själv. Åh fan. Här typ. Ja, jävlar. Oj! Kan man ganska tillstrycka på det här? Kim! Inte kör, om du vill. Bra, där kör vi! Då kör vi!
Zacke, bra Zacke! Kim! Kim! Gå Ito! Kom här! Ito, gå! Jag vill lyfta! Jag vill! Jag vill! Jag vill!
Yeah.
sakta! Det finns för alla som är hungriga, det finns där borta. De är grillade nu, så det är bara att komma om ni är hungriga. Come on!
Hey!
Kom med Viktor! Hej, snabbt, snabbt, snabbt! Ja! Vi håller, håller! Tackar rygg, tackar rygg! Höger, höger, höger! Det är rafta, man är rätt väl spelare. Kommer det, kommer det, kommer det, spelar utanför! Hej! Jag bara spelar lite. Bra! Gå, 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 gå! Viktor! Kör, kör, kör! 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 Kör, jag har bort en bakom. Ja. Jag har bort ska hålla. Bra, så bort till nästa man. Nej, hey, är det bakom dig? Kom igen, Tjomme! Det är inte ens en liten. Bra gjort där. Okej där, okej där. Kom, Ricky, kom. Kom här, Tjomme. Kom här, Tjomme. Ja, yes, yes, yes. Hey, kom igen, vänner! Hit! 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 Kom då. Det är lugnt, det är lugnt. Lukas, vänta!
Hej Lukas. Var det Hjalmar? Fick inte han ont i huvudet? Han är böjt av stål. Träskall. Om du ska han stå ner och klippa det. Jo, det har vi faktiskt. Ja. Det är mycket svenska komponenter. Det är lite duckar på kolsten. Ja, precis.
Nej, men det tror jag väl att det är ju tunga grejer också att transportera. Så det... Nej, jag jobbar som projektledare. Nej, det är jag inte, men det är allmänt klagomål på att allting går upp just nu. Precis. Nej, men lönsamheten är god nu. Vi höjer ju priserna också. Ja, det är bra. Ja, men hörna här. Ja. Det där var det. Kom igen nu också. Man är lite mer mål när du rör på det. Ja, precis. Lite hönsgård tycker jag. Ja, det är lite osorterat. Jag glömde att ta med lite luft. Det hade varit. Det kanske så att jag var på en salon. Längt. Lägga publiken på att vara hur det var varmt som helst. Nej, kan det vara så varmt? Jag har lagt av. Jag tänkte bara stå full. Kolla hur mycket matchen är det? Ja. Vadå kolla? Jag brukar bara kolla när de spelar. Nej, det var bara en tillfällighet nu. Eftersom vi har lite relationen både med Stocksund och Österåker så började jag titta på den matchen igår. Nej, annars har jag aldrig tittat. Det är någon match jag tittar på. Med Österåker. De lyfter ju inte med laget. 3-8, det kan inte bli någonting. Nej. Ja, det är det här du ser, de går upp, alltså det är... Ja, mer av kraftigt nu. Ja, precis, det var det jag hade förväntat mig. Andra får gå proppen ut på målen. Nu har jag inte den lysen aldrig kan kontrollera, jag har satt några chanser. Riktar till någon gång, då har det blivit hållbar. Jag kan inte spela på halvfart lite. Lite okonstruerat, ja. Jag har rätt mör. Ja. Se vad man vill om Erik och Axel, de springer
kopiöst. Ja, det är ju helt sant. Ja, då blir alla trött på varandra också. Men det har varit lite lägre tempo på matchen, så är det värme lite. Det inte så mycket på. Jag förstår inte varför man grötar ihop sig allihop där inne. Nej, men det är bättre att gröta lite. Just det. Men det kan inte vara någon. Men han tar ju bestämt att han ska söndagar.